Hallå, hallå, existens och andra chiliälskare. Idag ska jag äta en caramel bootla från Arctic Chili. Det är deras egna hybrid från en brown bootla. Och brown bootla har i inofficiella mätningar uppmätts över 2 miljoner Scoville. Inofficiella mätningar. Frön finns att köpa på arcticchili.com. Länk kommer finnas i beskrivningen. Om ni har några tips på utmaningar och andra roliga saker ni vill se mig göra, så skriv gärna en kommentar. Och så gillar ni videon, så tryck gilla-knappen och dela. Nu ska vi öppna den här chilin och se hur den ser ut på insidan. Den är lite mjuk. Den är lite... Oh, helvete. Ja. Där ska ni få se insidan. Det här kommer ont. Den har... Mycket kapsacin i sig. Mycket kapsacin. Luktar. Luktar fruktigt. Ganska syrligt. Luktar gott. Jävligt gott. Jag har spyhink här. Ifall att. Man vet aldrig. Magen kan vända sig upp, ut och in. Men nu ska vi inte dra ut på det här någon mer. Skål. Väldigt fruktig. Väldigt fruktig smak. Åh. Lite syrlig. Du börjar heta Kobba. Sådär. Bakre delen av tungan. Lite sida. Lite sidan av tungan. Wow. Jävla hicka. Och så början av halsen. Så bakre delen av gommen liksom. Sådär, nu kör vi. Nöker. Åh. Nu börjar den attackera tungan lite mer. Sprider det sig på tungan. Åh. Det ökar fortfarande. Inte så våldsam hetta. Ganska schysst hetta. Se hur länge den håller i sig innan den börjar, innan den slutar pika. Åh, för fan. Ah.
Den ökar sakta men säkert fortfarande. Fram på tungan gör det ganska ont. Läpparna bränner lite. Men den är inte så våldsam. Skulle vara perfekt i salsa eller göra en sås av. Ganska behaglig bränna faktiskt. Nu har jag ganska hög tolerans jämfört med Svensson Svensson så. Blev varm. Riktigt varm. Nu har den slutat öka. Gör lite ont i öra. Inte så värst. Smakmässigt. Väldigt god. Hur ska jag betygsätta den då? 13,5 av 15 smakmässigt. Väldigt fruktig och god. Fruktig och syrlig. Inte så mycket smak, men lite som en chocolate ghost pepper. Har inte så mycket smak, men den var fruktig och fruktig och syrlig. Hetta. Ja. 14 av 15. Inte någon obehaglig hetta, utan ganska behaglig hetta. Biter sig tag i halsen först och sen kommer den i munnen. Som sagt, har ni några tips på utmaningar? För det kommer komma lite utmaningar framöver. Behöver inte involvera chili. Skriv gärna en kommentar. Och om ni gillar klippet, dela det och tryck på gilla-knappen. Ha det bra. Hej.